Idag ska jag visa hur man bakar riktigt saftiga amerikanska blåbärsmuffins. Till mina muffins behöver jag vetemjöl, lite bakpulver, vaniljsocker, blåbär förstås. Här har jag färska, funkar jättebra med frysta. Jag har ägg, socker, rapsolja, mjölk, en nypa salt och en muffinsplåt. Jag börjar med att blanda de torra ingredienserna. Jag blandar vetemjöl, vaniljsocker, bakpulver och en nypa salt. Blanda noga och ställ åt sidan. Sen är det dags att vispa ägg och socker vitt och pösigt med en elvisp. I med mjölk, rapsolja, blanda varsamt med en slickepott. Sikta i mjölet. Jag siktar med en fin trådig sil och det är för att jag vill ha ett luftigt mjöl och jag vill även att bakpulvret fördelas jämnt i smeten. Blanda med en slickepott. I med blåbären och spara lite grann till garnering. Titta så läcker smet. Mums. Fördela smeten jämnt i formarna och jag använder en glasskopa. Funkar jättebra att använda en sked om du inte har en glasskopa. Toppa med blåbär. Och baka mitt i ugnen i 25 minuter på 200 grader. In i ugnen. Voilà! Titta så fina, stora, saftiga blåbärsmuffins. Pudra med florsocker och njut! Alltså hur fina blev de? Mina saftiga amerikanska blåbärsmuffins. Och ni ser hur enkla de är att baka. Och om du testar, skriv gärna vad du tyckte om receptet. Glöm inte att ge tummen upp och prenumerera. Vi ses nästa vecka. Hej då!